Tack för den presentationen, Bella. Den ringade in ganska bra, det jag kommer att prata om nu också. Det som ni ser bakom er där, det är vår jättesnygga vision på Malmö museer. Hållbart, jämställt och demokratiskt samhälle. Jag har själv skrivit den. Jag kommer aldrig mer att skriva en rad till. Jag kommer inte göra en policy till i hela mitt liv efter det här. För om man tittar hur Malmö ser ut, så vi består av ungefär 300 000 boende där. Av de 300 000 är ungefär 42% födda med utländsk bakgrund, så som man definierar det i Malmö. Utländsk bakgrund som jobbar i Malmö stad är ungefär 29%. Jag tänker inte ens säga siffran när det gäller kulturförvaltningen, för att nej. När jag jobbade som mest intensivt med den här frågan så var det 13%. Då var vi näst sämst i Malmö stad att jobba med mångfald. Efter 3 år när jag och andra kollegor hade jobbat med den här frågan så var vi absolut sämst av alla. Så det är därför jag har slutat skriva faktiskt. Och det är faktiskt ganska viktigt, hur ska vi leva upp till det här? Om den representationen ser ut som den gör på museet, kan byta bild. Det här är ett av resultaten av den representationen. It seems like no women ever lived in Malmö. Det här är inte jag, det är en forskare på Malmö högskola, Irene Andersson, som har gjort en studie av hur man jobbar med historia och kulturarv, vad som syns på museer och andra kulturarvsinstitutioner. Och det är en helt och hållet manlig historia i Malmö. Historien. Och det är ju, jag menar, vadå? Hälften av malmöborna är faktiskt kvinnor. Vi skulle kunna byta bild här. Och man tittar, Historiska museet fick jag veta när jag var på MR-dagen i Umeå. Jag håller på med en jätteintressant studie som man tittar på olika museer i Sverige. Jag tror det var 8 eller 12, jag kommer inte ihåg exakt just nu. Och hur man representerar människor på museerna. Malmö museer är inte ett av de museer som är med där. Och det är så här att den bild man presenterar, det är en heteronorm, det är en kärnfamiljsnorm. Det finns ingen person med någon form av funktionsnedsättning överhuvudtaget. Det är en majoritetsnorm och det är väldigt vitt. Det är vit medelklass. Så i Malmö så bestämde vi, och det, jag ska bara säga också att det här är väldigt viktigt. Jag tänkte ett tag att det är så här att okej, det här betyder döden för museerna. Vi har ingen legitimitet längre. Det är det som kommer att hända. Sen kom jag på att det faktiskt var lite värre än så också. Analysmyndigheten kom ut med en rapport att 2013 hade museerna 17,7 miljoner besök. Det är ofantliga summor. Det jag börjar tänka väldigt mycket på, det är vilken bild vi presenterar till de som kommer till museerna. För folk kommer inte att sluta gå på museer. Om inte annat så kommer ungar att tvingas gå dit. Och vad kommer de att se när de är där? Manligt, vitt, heteropar och så vidare. Inga funktionshinder. Vi startade ett projekt på Malmö museer för 2010. Samtidigt som vår första fristadsförfattare kom till Malmö. Malmö är med i Icon, så vi tar emot fristadsförfattare. Numera också fristadsmusiker och andra förföljda utövare världen om. 2010 kom Parvin Ardalan från Iran till Malmö. Hon är journalist, feminist och aktivist. Parvin skulle själv ha varit här idag tillsammans med mig, men hon kunde tyvärr inte. Hon kom med ett initiativ till oss på museet att starta ett arbete kring immigrantkvinnors historia. För det är ju så, som den bilden jag visade, att det verkar som att det aldrig har funnits en enda kvinna i Malmö någonsin. Om man tittar på kulturarvsinstitutionerna så kan man ju tänka sig att det verkligen aldrig har funnits en immigrantkvinna någonsin i Malmö. Och det är så att en sjättedel av Malmös befolkning är just immigrantkvinnor. Jag anställde Parvin med god hjälp faktiskt av kulturpolitiker och kulturförvaltningen i Malmö, så bestämde vi oss för att anställa Parvin för att genomföra det här projektet. Och det blev ett väldigt, väldigt bra projekt. Bland annat en utställning som heter Women Making History. Det finns också en hemsida
ni ser där nere, där ni kan gå in. Det är en väldigt levande hemsida där man jobbar i dialog med immigrantkvinnor hela tiden när man gör det här projektet. Och jag tycker personligen att arbetet tillsammans med en feminist, en aktivist som kommer från Iran, hon pratade överhuvudtaget ingen svenska när hon kom och började jobba hos oss, var väldigt, väldigt bra. Det förändrade våra sätt att dokumentera, att arbeta tillsammans med andra utanför museet. Samtidigt som jag såg också att rädslan för förändring inne på museet faktiskt var lite större än jag trodde. Att det blev ibland lite konfliktfyllt kring att om man kommer in på en arbetsplats, Malmö museer är en kommunal institution. Man kan inte födas in i och veta hur kommunal förvaltning fungerar. Men på något vis blev det som blev det viktiga. Och för mig, jag kan tycka det är lite konstigt. Jag har jobbat i Malmö stad i 12 år. Jag fattar fortfarande inte hur man gör turbyte i flexsystemet. Men både Malmö stad och jag överlever det. Men det kan göras till en enormt stor fråga om man vill se det från det viset. Så därför tror jag att när vi diskuterar vidare att det är väldigt viktigt att prata om hur vi jobbar med de här sakerna internt. Vad är det vi gör om dagarna och vad är det som är viktigt att vi gör? Jag stoppar där.